Ja, jag har, hoppas jag, hälsat alla välkommen mer personligen. Men jag vill ändå ta tillfället i akt och säga att detta är, kan man säga, starten på ett annat sätt för oss att skapa intresse och möjliggöra för de som har gjort utvärderingar att få träffa företrädare för både folkbildningens organisationer men också andra intresseorganisationer, beslutsfattare och så vidare. Därför att det är ju alltid en risk, det vet ju ni också, att sådana här utvärderingsrapporter är jätteintressanta, innehåller fantastiskt intressant information, men det blir svårt liksom att få tag i den, eller man vet inte riktigt när man ska ta tag i den. Och då hoppas vi att det här tillfället, där vi skapar då en möjlighet för er att träffa de som har gjort utvärderingen, också ställa frågor, att det ökar intresset och att vi tillsammans kan hjälpas åt att använda det material som man har tagit fram. Men det kan ju vara på sin plats också. Det är tre personer som är här. Ni var fler som var med, men de tre som finns här är Eva Andersson, det är Pelle Åberg och det är Mats Bernerstedt. Det kan vara, förlåt? Jan Forsmark var som med. Jag trodde inte att ni var här. Hej Janne, välkommen. Det är sjätte gången i ordningen som Folkbildningsrådet gör en utvärdering när det gäller deltagare i studiecirklar. Och det kanske kan vara bra att säga i det här sammanhanget också, att just att titta på deltagare i folkhögskolornas verksamhet och deltagare i studieförbundens verksamhet är ju någonting som vi då har lång erfarenhet av, och det är också tanken ju att vi ska kunna dra lärdom av vad var anledningen till att man deltog i studiecirklar för 5 år sedan, 10 år sedan, 15 år sedan och så vidare. Och vad är skälet nu? Och vad är det man upplever när man är i studiecirklarna? Och det vi har gjort den här gången, det ser ni, och det får utvärderarna själva berätta om, det är att vi har en rapport som har fokuserat på gruppen äldre och deras upplevelse av deltagandet i studiecirkel. Och det finns särskilt skäl till det. Så att jag lämnar ordet till utvärderarna och så hälsar er också välkomna och hoppas att vi ska få en bra stund här. Ja, tack så mycket. Vi har redan blivit presenterade, vi som ska berätta lite mer om ett urval information från den här rapporten om äldre cirkeldeltagare. Det är Eva och Pelle och jag, Mats Bernerstedt, som gör detta. Också Jan Forsmark har varit med och Claes Rydenstam. Och vi har haft lite olika kompetenser, forskare, statistiker och sakkunniga i olika frågor. Om genomförandet så har vi arbetat med en enkätundersökning, en av fyra källor till detta, till cirkeldeltagarna i alla de 10 studieförbund som får statsbidrag från Folkbildningsrådet. Vi har använt oss av registerdata, sådan som hämtas från Statistiska centralbyrån och sådan som studieförbunden har lämnat in till Folkbildningsrådet. Och sen har vi fokusgrupper, det vill säga gruppintervjuer runt om i landet med cirkeldeltagare. Och sedan har vi gjort en analys av statliga styrdokument en bra bit tillbaka i historien också, i form av utredningar, propositioner och förordningar. Först lite övergripande om cirkeldeltagandet som sådant. Och nu är det inte de 65-plussarna i centrum utan alla, så vi får en överblick. De 10 studieförbunden anordnade 2012, som jag tittar på, hela 276 000 studiecirklar. Och i dem så kan vi räkna till 1 747 000 cirkeldeltaganden. Men eftersom ganska många deltar i fler än en cirkel så är antalet individer något lägre. Och sedan några år är det möjligt att mer exakt kunna beskriva detta i och med att personnummer registreras i verksamheten. Så 663 000 personer, eller så kallade unika deltagare, fanns med i studiecirklarna 2012. Det är 8% av befolkningen. Studiecirklarna finns en mycket stor mångfald av ämnen. Och av detta följer också att det finns många olika arbetssätt och storlekar på de här grupperna. Och en konsekvens som är väldigt viktig då cirkeldeltagande då ska utvärderas är att det betyder väldigt olika saker att vara cirkeldeltagare.
Det går inte att dra cirkeldeltagande över en kam alltså. Om nu går du över till cirkeldeltagarna som 65 år eller äldre som vi har studerat då. Hur många är de? För första kan vi konstatera att antalet äldre i studiecirklar har ökat. Och ökat ganska kraftigt genom åren. 1992-2004 genomfördes deltagarundersökningar från vilka uppgifterna hämtas då. Och då var andelen under 30% men också växande. 2008 steg siffran ytterligare och från detta år så finns det registerdata så är det siffran mer exakt. Och 2012 hade andelen cirkeltagare 65 plus ökat markant ända till 36% av alla cirkeldeltagare i studieförbunden. Och det är 240 000 personer. Är de här jämnt fördelade mellan studieförbunden? Nej, det är de absolut inte. Utan i tabellen så ser ni att ABF hade 39% av alla 65 plus deltagare. I förhållande till att ABF hade 29% av alla cirkeldeltagare. Det vill säga en överrepresentation av 65 plusare. Studieförbundet Vuxenskolan har också en överrepresentation med 28% av alla 65 plus deltagare i relation till 21% av hela gruppen cirkeldeltagare. Det här kan ju förstås förklaras åtminstone delvis med att ABF och Vuxenskolan har de stora pensionärsorganisationerna som medlemsorganisationer. Men det kan finnas andra orsaker också. Och hos övriga studieförbund är den här gruppen deltagare, åldersgruppen, underrepresenterade. Lite mer fakta om den här gruppen cirkeldeltagare. Det har varit en ökande andel kvinnor de senaste 20 åren och det är uppe i 70% 2012. Det är en högre andel kvinnor än totalen som är på 60% kvinnor. Andelen 65-plussare med kort utbildning har sjunkit något. Det får anses naturligt med tanke på utbildningsmöjligheterna att de har successivt ökat under 1900-talet. 15% i enkäten uppgav att de har någon form av varaktig funktionsnedsättning. 9% av de här äldre deltagarna var utrikesfödda, vilket är lägre än bland alla cirkeldeltagare, där siffran är ungefär 15%. Vi har att göra med vana cirkeldeltagare. Bara 10% uppgav att de deltog i en cirkel för första gången. Och 84% av dem i befolkningen som är 65 år eller äldre röstade i förra valet i de allmänna valen. Men bland cirkeldeltagarna så är i samma ålderskategori var valdeltagandet hela 90%. Och slutligen kan sägas om cirkeldeltagarna 65 plus att de uppger sig vara något mer ideellt aktiva än vad andra undersökningar visar att den här ålderskategorin är. Innan vi nu ger oss in på mer information om vad som kom fram av den här undersökningen så vill vi säga några ord om något som verkligen brytt våra hjärnor kring i den här utvärderingsgruppen. Och det gäller hur och om det går att lösa ett utvärderingsuppdrag där cirkeldeltagande ska utvärderas mot om staten får sina syften med att ge bidrag till den här verksamheten uppfyllda. Och vi har i den här gruppen som började för 1,5 år sedan gett oss in i en resa kring de här frågorna. Och ni finner mer i boken och i en bilaga till boken också. Vi ställer oss frågor som varför finns de här syftena, vilken bakgrund har de och hur ska de förstås? Och mycket kortfattat så har historiskt sett staten gett någon form av bidrag till studieförbunden sedan 1900-talets början, 1912. Man kan nog med fog säga att statens formalia krav har format studieförbundet till det som de är idag. De slöt sig samman med utgångspunkt från antalet medlemmar som krävdes i olika föreningar och ungdomsorganisationer. Pengarna gick till olika saker med tiden. Från början studiecirkel, bibliotek, ledarutbildning och från 40-talet också direkt till studiecirklarna som sådana. Och i de statliga studiedokument som vi har studerat fram till 1980-talen så motiverar staten sitt stöd framförallt med sånt som att höja utbildningsnivån, folkets bildningsnivå och kultur har hela tiden funnits med som ett bärande motiv för statens bidragsgivning. Det kan noteras att staten inte tidigare angav några egna syften för
sin bidragsgivning, utan det var snarare så att man återgav vad aktören hade angett som sina motiv för att bedriva den här verksamheten. Med tiden så blev den här verksamheten mer och mer detaljstyrd av staten, och staten valde då från 1990-talet framåt att ta bort den här styrningen och införa det man kallar målstyrning för folkbildningen. Och då formuleras några övergripande och ganska abstrakta syften för statens bidragsgivning. Tanken var aktörerna själva skulle sätta upp de mer detaljerade målen för själva verksamheten, och det är ju det som gäller fortfarande. När vi tittar på de här styrdokumenten så får man intrycket av att målstyrningsreformen inte var riktigt färdig från början. Det visade sig efter några år att man kom på att det borde stå mer tydligt att syftet med stödet också var att stärka demokratin. Och det fanns alltså inte med 1990. Och i samband med den kompletteringen så lade man också till ett kultursyfte. Och inget av de här tilläggen var egentligen någonting nytt, utan något som karaktäriserat studiecirklarna från första början. Och deltagarna i studiecirklar, de deltar ju knappast i en cirkel för att uppfylla statens syften med bidrag. Och vi kan också konstatera att folkbildningen och dess verksamhet fanns innan staten formulerade några egna syften för att ge stöd till den. Så att orsakssamband mellan statliga bidrag och att verksamheten existerar måste därmed sägas vara väldigt svårt att fastställa. Och det har förstås betydelse när man gör utvärderingar av cirkeldeltagande i förhållande till de här syftena. Vi kan också konstatera att äldre cirkeldeltagare inte berörs överhuvudtaget i utredningar, propositioner och sådant, med undantag från 2006 års proposition där det nämns mer i förbigående. Något kort om de här syftena som säkert några av er väl känner till. Vi går igenom problematisera de här syftena i rapporten, och här ändras något kort. Det första syftet är att stödja verksamhet som bidrar till att stärka och utveckla demokratin. Ja, vilken demokrati? Är staten ute efter att det ska vara demokrati i själva cirkeln? Eller är man ute efter det som händer efter cirkeln? Är det det som är syftet med att stärka och utveckla demokratin? Det finns många olika demokratibegrepp att välja bland. Deliberativt eller deltagardemokratiska perspektiv nämner vi i rapporten. Men så mycket tolkningsstöd finns inte från statens sida. Möjligen kan de övriga syftena vara ett stöd på vägen för att förstå det hela. Det andra syftet är att stödet till folkbildning syftar till att göra det möjligt för en ökad mångfald människor att påverka sin livssituation och skapa engagemang att delta i samhällsutvecklingen. Här ryms bland annat det som kallas aktivt medborgarskap. Men hur skapas ett sådant medborgarskap, och går det att skapa det? Eller handlar det, som forskningen har visat, kanske mer om att se till att förutsättningarna för ett aktivt medborgarskap föreligger i en sån här verksamhet? Och ett sådant främjande av förutsättningar kan nog inte ske genom en styrning, utan tvärtom handlar det snarare om att verksamheten har största möjliga frihet till aktörerna. Och också de enskilda studiecirklarna har en frihet att utforma sin verksamhet förstås. Och därvid att begreppet fritt och frivilligt har som stark ställning inom folkbildningen ansätts konstituera folkbildningen i Sverige. Och det gör det inte heller särskilt mycket lättare att utvärdera den här verksamheten gentemot syften som fastställts helt utanför verksamheten. Och det kanske inte heller är meningen, kan man säga. När det gäller äldre medborgare så har tidigare forskning pekat på att deras deltagande i lärande aktiviteter definitivt stimulerar samhällsengagemang, men också annat stimulerar som anses viktigt för aktiva demokratiska medborgare, såsom självtillit, autonomi och social kompetens. Det tredje syftet är att bidra till att utjämna utbildningsklyftor och höja bildningsnivån och utbildningsnivån i samhället. Och enligt forskningen så finns det ju en tydlig koppling mellan utbildningsnivå och demokratiers stabilitet och deras utveckling. Men frågan är om studiecirklar kan sägas handla om utbildning, eller om det är andra aktörer inom folkbildningen som ska arbeta för att uppfylla just den delen av det här syftet. Och här kommer också frågan om den digitala klyftan och IT-användning, inte minst hos äldre, in.
Fjärde syfte handlar om att bidra till att bredda intresse för och öka delaktigheten i kulturlivet. Och kultur är ju liksom demokrati ett begrepp med väldigt många bottnar. Och vad vill staten egentligen med studiecirklarna? Är det att få utöva kultur som är viktiga, eller handlar det mer om kulturarvsfrågor? Är det estetiska kulturbegreppet eller mer antropologiskt som man är ute efter här? Eller både och? Ska demokratisyftet läsas in då vi studerar kultursyftet i bidragsgivningen? Ja, det är väldigt många frågor som vi har ställt till detta. Och några svar har vi funnit. Och för att sammanfatta lite av det så menar vi att utvärdera statens syften är inte så enkelt. Syftena är staplade på varandra historiskt. Vi vet inte riktigt om alla verksamheter förväntas uppfylla alla syften. Vi tror inte att det är tanken. Snarare att de ska uppfyllas på en övergripande nivå. Och i så fall på vilken övergripande nivå. Och om de nu ska utvärderas på en övergripande nivå, de här syftena, hur ska då de enskilda studiecirklarna eller ett enskilt cirkeldeltagande kunna utvärderas mot statens syften? Ja, i den här utvärderingsgruppen efter våra diskussioner gjorde vi ändå några vägval för att komma vidare och kunna operationalisera och göra enkäter och annat kring detta. Och det återspeglas i rapporten. Ett vägval är att vi behandlar syftena var för sig när vi rapporterar. Även om syftena går in i varandra ganska mycket. Och för det andra, vi ser syftena som sammanhängande och även kopplade till demokratibegreppet. Och vi belyser cirkeldeltagande från tre håll som vi tycker är viktiga. Individen, samhället och civilsamhället. Tack. Då ska jag ta vid här och säga lite några korta saker här innan vi kommer in på våra resultat. För ja, som Mats sa, det visar sig rätt så snabbt att det inte är någon särskilt lätt uppgift att försöka liksom mäta de här syftena som är ganska svepande. Och vårt sätt att ta oss an den här problematiken har bland annat varit att ta hjälp av olika teorier och olika begrepp som kan ha bäring på det här området. Och jag ska inte gå in i detalj på alla de här begreppen här. De som är roade kan ju få titta lite närmare i rapporten helt enkelt. Men några saker vill jag ändå nämna, för det kan vara viktigt att ha med sig när vi kommer in på våra resultat och hur vi då har valt att tolka dem. Och som Mats sa så kan man ju börja med att konstatera att det finns rätt mycket studier som visar på ett samband mellan demokrati och utbildningsnivå i olika länder. Där finns ju en förutsättning som knyts då till de kompetenser som man anser vara viktigt att medborgarna besitter för att de ska kunna utföra sina medborgerliga uppgifter helt enkelt. Och mycket av det kan ju förstås utvecklas då genom utbildnings- och bildningsinsatser. Som samtidigt brygger det också då över till ett annat stråk som snarast har att göra då med kopplingarna mellan folkbildningen och det som gärna talas om då som civilsamhället. Alltså, traditionellt finns det ju många och starka kopplingar mellan folkrörelser, civilsamhälle och folkbildningens organisationer. Och det ska jag absolut inte heller fördjupa mig i här. Det är studier som behöver göras på egen bevåg där. Men det som kan vara viktigt i det här sammanhanget är att civilsamhällets organisationer i ganska mycket forskning har ansetts kunna fungera som en form av demokratiskolor. Alltså där individer får en möjlighet att träna på sina demokratiska färdigheter i ett mindre sammanhang så att säga. Sen har vi också använt oss då av socialt kapitalbegreppet där vi dels tittar på sammanbindande socialt kapital som då uppstår mellan människor som redan uppfattar sig tillhöra samma grupp i samhället. Och dels har vi då använt oss av överbryggande socialt kapital som snarast då kan uppstå när människor från olika grupper i samhället möts och interagerar. Sen då när det gäller i vilken grad studiecirklar kan fungera som demokratiskolor. Och det är ju någonting som borde vara bra då givet statens syften med det här. Det har ju att göra både då med studiecirkelns interna demokrati och med en mer extern dimension. Eftersom då studiecirkelns ideal bland annat betonar att deltagarna ska vara
aktiva och kunna påverka i alla aspekter av en cirkel, så knyter det också an då till den här mer generella idén om civilsamhället som en form av demokratiskolor. Slutligen då, när det gäller hur de här begreppen och samtalen kommer till uttryck i den här rapporten, så har vi ju just försökt plocka ner de här, försöka göra om dem till bland annat enkätfrågor, och vi har använt det i de fokusgrupper vi har gjort och så här. Alltså en del av innehållet i de här olika teorierna. Så på så vis har vi då försökt närma oss frågor kring i vilken mån studiecirklar kan utveckla demokratiska färdigheter, bygga socialt kapital och så vidare. Men jag ska inte gå djupare in på det här och nu, utan kommer att börja här diskussionen kring våra empiriska resultat istället. Och då kan man, om vi börjar, vi har ju försökt, som Mats var inne på, att tänka kring det här och strukturera våra olika materialsorter utifrån de här syftena. Och det kan man ju, det finns mycket som man skulle kunna placera på flera ställen, för som ni såg, vet i syftesbeskrivningarna, så som de är formulerade, så är det ju inte helt klart vad man ska placera under vilket syfte. Men om vi ändå börjar på det viset, att jag då börjar med att tala lite om vad vi har placerat under det här första syftet, att stärka och utveckla demokratin. Där återkommer vi ju till de här diskussionerna kring kopplingar mellan cirkeldeltagande och andra former av deltagande i föreningar, civilsamhälle, ideellt arbete och så vidare. Och väldigt kort då, för det vi kommer att göra är att vi får göra i det här resultatredovisningen, så vi gör vissa nedslag. Vi kommer att ta lite exempel på de aspekter vi tycker är mest centrala. Och när det gäller relationen till föreningar, så kan man konstatera att det var drygt 4 av 10 av de deltagare som har kommit till tals här som menade att cirkeln kom till stånd som en del i en annan organisationsverksamhet. Alltså det som man ofta betecknar som föreningscirklar. Sen då, givet diskussioner kring aktivt medborgarskap och så här, blir det också av intresse då att närmare studera samband mellan synen på cirkeldeltagandet och människors ideella engagemang. Och givet då att vi hade några enkätfrågor som skulle fånga upp då deltagarnas föreningsaktivitet och grad av ideellt engagemang, så konstruerade vi en variabel där vi kan kategorisera deltagarna utifrån om man var mycket ideellt aktiv, något aktiv eller passiv. Och det finns många resultat kring hur den här variabeln då samverkar med andra frågor. Men jag ska ta ett par exempel. Och då kan man börja med att tidigare forskning har fört fram att de som är mest aktiva då i föreningsliv och liknande också är de mest erfarna cirkeldeltagarna. Och det man kan säga utifrån vårt material är att ja, det verkar stämma utifrån det här materialet när det gäller äldre cirkeldeltagare också. För diagrammet här visar då hur det här sambandet ser ut. Och det vi kan se är att de mest erfarna cirkeldeltagarna här borta, de är också mer ideellt aktiva än de som inte var lika erfarna, och vice versa. Va? Sen har studiecirklar ju ofta då delats in lite grovt i 3 typer. Alltså föreningscirklar som jag har nämnt, kamratcirklar där cirkeln då föds som ett gruppinitiativ, och annonscirklar som då ingår i studieförbundens öppna utbud. Och när de äldre deltagarna då svarade på vilket av de här alternativen som bäst stämde in på deras cirkel, och vi speglar det mot det ideella engagemanget, så ser det ut så här. Och vad är det vi ser här? Ja, alltså de mycket aktiva menade i signifikant större utsträckning att de hade ingått i kamratcirklar än de passiva då. Vi ser också att gruppen passiva utmärker sig genom att de är överrepresenterade bland de som har knutit an då cirkeln till studieförbundets öppna utbud. Kan man fundera på vad det säger. Alltså ett sätt att tolka detta på, givet lite de här begreppsdiskussionerna jag var inne på innan, är ju att de mer ideellt aktiva, eller föreningsmänniskorna, i större utsträckning då deltar i cirklar till följd av de sociala nätverk de är del av. Medan de mer ideellt passiva då har färre och mindre sådana nätverk. Och det knyter då an till de här idéerna kring socialt kapital bland annat. Sen som jag sa, så det här idealet kring hur en studiecirkel ska vara, det innefattar ju en massa olika aspekter förstås. Va? Bland annat, som ett exempel, så betonas ju att deltagarna ska ha en reell möjlighet att kunna påverka cirkelns genomförande
och få möjlighet att träna färdigheter som behövs i andra demokratiska sammanhang. Och där finns ju förstås då flera delar av studieförbundens eller studiecirklarnas interna struktur som man kan undersöka. Och bara ta något exempel så kan man ju titta på då vilket inflytande som deltagarna anser att de har haft över hur cirkeln har funkat. Och då svarade en majoritet att de hade varit med och bestämt inom innehållet. Antingen själva eller gemensamt eller tillsammans med cirkelledaren. Samtidigt så svarade nästan 3 av 10 att de inte hade haft något direkt inflytande utan att innehållet hade bestämts av cirkelledare, studieförbund eller något annat. Och dessutom uppfattade cirka var fjärde deltagare att man inte haft något inflytande över arbetsformerna i studiecirkeln. Sen då till de färdigheter eller medborgerliga dygder eller vad vi ska kalla det som man anser viktiga för att kunna utöva ett aktivt demokratiskt medborgarskap hör ju sånt som att kunna samarbeta, kunna uttrycka sig, kunna argumentera men också kunna lyssna på andra och fatta välgrundade beslut. Och vi hade då ett antal frågor som försökte fånga hur deltagarna uppfattade att man blivit bättre på sådana här saker. Och sammanfattningsvis kan man säga att alla de här frågorna egentligen visar att utifrån vår enkät var det under 10%, ofta bara 5, som menade att man hade blivit mycket bättre på de här färdigheterna. Knappt 20% menade att man hade påverkats ganska mycket. Sen kan det ju förstås bero på att cirkeln inte främjade. Det kan också bero på att man helt enkelt anser att man redan har väldigt goda färdigheter i det här. Det kan vi inte säga något om. Där tänkte jag lämna över till dig, Eva. Så, då ska vi se om... Hörs jag? Jag har fått en sån här annan mikrofon här. Ja, jag tänkte att jag ska börja med ett citat från vår enkät. Det fanns en möjlighet att skriva själv på slutet där. Och då är det en deltagare som skriver så här. Att jag är 93 år, vill aktivt försöka hålla hjärnan igång så länge som möjligt och deltar därför i olika aktiviteter. Denna cirkel började för 3 år sedan. 4 kvällar på våren, 4 på hösten. Samma grupp och ledare hela tiden. Lagom mycket för mig. Trevligt. Och det här citatet kan man säga att det stödjer flera aktuella teorier om vad det innebär att ha ett vällyckat åldrande. Teorier som poängterar aktivitet som betydelsefullt. Som betonar kontinuitet som betydelsefullt. Och kontinuitet är ju någonting som man lätt kan tappa som äldre. Först i och med att man går i pension. Men sedan också genom att en del av ens bekanta kanske faller ifrån och så. Så att få ett sammanhang med kontinuitet är alltså viktigt då. Och att ha makt att kunna bestämma över sitt liv. Och studiecirklar kan man ju välja på ett stort antal av kan man säga. Sen ska jag försöka säga någonting om det här andra syftet. Att göra det möjligt för människor att påverka sin livssituation och skapa engagemang att delta i samhällsutvecklingen. Och det här syftet består ju nästan utav 2 delar kan man säga. Alltså det ena att påverka sin livssituation och det andra att skapa engagemang att delta i samhällsutvecklingen. Och den första delen den har vi försökt titta på genom att se vad de säger deltagarna om trivsel och välmående i cirklarna, om de känner att de har blivit säkrare som personer genom att delta i cirklarna. Och den andra delen i det här syftet, om man kan säga att cirklarna är en arena för samtal om samhället och om deltagarnas närmiljö, bostadsmiljö och så. Och den fjärde aspekten som vi lägger in i det här syftet är om man kan säga att cirklarna är en arena för direkta handlingar i syfte att bidra till samhällsutvecklingen. Det är lite nivåer i detta också. Och för att börja med det här med ökad trivsel och ökat välmående. Det är alltså en faktor kan man säga som poängteras inte minst av Världshälsoorganisationen.
som någonting mycket viktigt för ett vällyckat åldrande, såväl ur fysisk som mental mening så att säga. Och det vi kan se här är att en väldigt stor andel av deltagarna, 90%, uppgav att de genom cirkeln hade känt ökad trivsel och ökat välmående. Och det är ju väldigt bra. Det grafen här visar är att det i viss mån har att göra dock med vad man hade för motiv när man kom till cirkeln. De som ansåg att gemenskap var ett mycket viktigt motiv de hade också upplevt att cirka, eller känt ökad trivsel och välmående i betydligt högre grad än de som inte alls betonade gemenskap som ett viktigt motiv. Så man kommer man får så att säga det man kommer för, kan man säga. Vi kan också se att det är fler kvinnor än män som anser att gemenskapen är mycket viktig. Och i cirklar med många sammankomster så betonar man också gemenskapen mera. Vi kan också se att när det gäller trivsel och välmående, att i de cirklar där cirkelledaren eller studieförbundet hade bestämt innehållet och arbetsformerna, så var det färre som menade att de hade känt ökat trivsel och ökat välmående. Vi ska också titta lite på det här med huruvida deltagarna uppgav att de hade blivit säkrare som personer genom att delta i cirkeln. Man kan säga att det är ett väldigt vanligt resultat i vuxenutbildningssammanhang att man känner att man har blivit säkrare, fått ett ökat självförtroende och också fått en högre prestationstillit, kallar man det för, när man känner att man ens förmåga att studera, att lära sig blir bättre så att säga. Och här har vi tagit fram en graf som handlar om två grupper. Vi hade en fråga i enkäten där deltagarna själva fick uppge om de uppfattade att de hade någon funktionsnedsättning som inte berodde på tillfälligheter så att säga. Och det var ungefär 15% som ingick i den gruppen. Och där kan man se att den gruppen säger faktiskt att de har blivit säkrare som personer i betydligt högre grad. Det är 20% där som har blivit mycket säkrare som person. Mot att det är ungefär 4% i den gruppen som inte har någon funktionsnedsättning. Så de är extra viktiga, skulle man kunna säga, för personer som själva då uppfattas att ha någon funktionsnedsättning. När det gäller samtal om samhället i cirklar, om det kan vara en arena för det. Eller samtal om närmiljön, så var det ungefär sammanlagt 50% som hade haft sådana samtal, antingen som att det ingick som en del i cirkeln eller att det hände men bara spontant i gruppen eller på kafferasten eller någonting sånt. Och vi kan också se att det tydligaste resultatet är att i de här så kallade annonscirklarna som Pelle var inne på, så är det en betydligt högre andel som säger att de inte har haft den typen av samtal. Medan det är då fler i kamratcirklarna och i föreningscirklarna som säger att de har haft det. Men vi tycker ändå att det är ganska höga siffror och att man absolut kan säga att cirklarna fyller en funktion som en arena för samtal om samhällsfrågor. Sen frågade vi oss också om man kan säga att cirklarna kan vara en arena för handlingar i syfte att bidra till samhällsutvecklingen. Och där ställde vi två ganska direkta frågor, kan man säga. Dels en underfråga till det här med samtal. Och där visade det sig att ungefär en tredjedel då av de som hade haft samtal av de här 50% om samhället uppgav att de här hade lett till att de hade försökt påverka någonting i samhället. Alltså detta är ju självskattningar, det ska vi ha klart för oss, men det är ändå vad de säger. Och av alla deltagarna i studien så var det ungefär en fjärdedel som uppgav att cirkeln hade inspirerat dem till att försöka påverka någonting i samhället. Och det är ganska goda siffror, får man nog säga. Sen finns det ju en del cirklar, inte så många tror vi, men där alltså handling är en del av själva cirkeln, kan man säga. Och bland de fokusgruppsintervjuer som vi gjorde så var det en sån cirkel, en cirkel i vård, som direkt agerade för att få till stånd en samhällsförändring i form av ett vårdcentrum på orten. Så det finns ju den typen av cirklar också, och vi har ett sånt exempel i rapporten då.
så tänkte jag gå över till det här med att utjämna utbildningsklyftor och höja bildnings- och utbildningsnivån i samhället. Och som Mats sa, tror jag, så utbildning här, när vi pratar om just studiecirklarna, så är det ju icke-formella studier. Så det är ju frågan vad man då, om utbildning blir så relevant här. Men icke-formell utbildning är det ju i alla fall. Och där har vi lyft in fem aspekter. Det här om man kan säga att cirklarna hjälper till att fördela studiemöjligheter jämnare i befolkningen. Vad de säger om de har fått kunskap och färdighet genom cirkeln. Vad de säger om det här med internet. Om man hjälper till att minska den digitala klyftan i cirkeln. Cirkelledarens betydelse för lärandet och om studiecirkeln inspirerat till fortsatt lärande. Och när det gäller den första punkten där så kan man väl säga att just för den här åldersgruppen så menar vi att studiecirklarna har väldigt stor betydelse, eftersom det finns inte så många andra studiemöjligheter för den här gruppen. Alltså komvux och högskola och så, det är några stycken, men det är ju inte så många som har behörighet dit då. När det gäller kunskaper och färdigheter så ser vi att det är väldigt många som har motivet att lära sig. De kommer till cirkeln för att lära sig antingen allmänkunskaper eller kunskaper för ett speciellt intresseområde, eller båda delarna. Det fanns också annat, kunskaper för föreningslivet och så vidare. Och vi ser också att en väldigt stor andel, 90%, ansåg att deras kunskaper och färdigheter också hade förbättrats. Då får vi dock säga att 10% ansåg ju inte det då, hur vi nu ska tolka den siffran. Och om man sätter det här i relation till vartannat så kan man säga att nu har vi tagit fram en graf om de som kom till cirkeln med motivet att förbättra speciella kunskaper. Att det är här som med gemenskapen, att de som tyckte att det var ett mycket viktigt motiv att förbättra speciella kunskaper, de ansåg också att cirkeln hade förbättrat deras kunskaper i betydligt högre utsträckning än de som inte tyckte att det var viktigt att få de kunskaperna eller att förbättra. Så ni ser att det hänger ju väldigt mycket ihop med de motiven man har när man kommer till cirkeln då. Vi såg också att cirkelledaren har väldigt stor betydelse för om deltagarna ansåg att de hade lärt sig någonting i cirklarna. Och vi hade ett antal frågor kring detta. Här har vi en graf på om cirkelledaren visade hur deltagarna skulle göra. Men vi frågade också om cirkelledaren hade genomgångar för gruppen varje gång. Om cirkelledaren arbetade, samtalade med deltagarna utifrån sina egna kunskaper och så vidare. Och det är ungefär samma siffror på de olika aspekterna här då. Men här kan vi se att när cirkelledaren under mesta delen av tiden visade hur deltagarna skulle göra, så ansåg deltagarna också att cirkeln hade förbättrat deras kunskaper och färdigheter mycket. I betydligt högre grad än där cirkelledaren inte alls visade hur deltagarna, eller hur deltagarna skulle göra. Och alltså cirkelledarna har en viktig funktion där, ser vi då. Några ord om det här med internet. Det är inte en fråga som har varit uppe så mycket i tidigare deltagarundersökningar. Men här så kvalificerar vi den frågan genom att ställa ett antal underfrågor, kan man säga då. Om internet. Och då frågar vi dels på några olika typer av verktyg. Och det vi kan se är ju då att e-post används i alla fall av ungefär en fjärdedel av cirkeldeltagarna i cirkeln då. Och de använder också sådana sökmotorer som till exempel Google. Och vi frågade också vad de använder dessa IKT-verktyg till. Och det vi ser är att främst så används det för att lämna ut information om studiematerialet. Så det är ju cirkelledarna då. För att söka information om ämnet. Och i viss mån för kommunikation mellan deltagarna. Och det kan vi nog anta att det är e-post som de har använt då. Så lite grann kan man säga. Men det är inte så stor internetanvändning som man kanske kan tänka sig. Med
mot bakgrund av att Folkbildningsrådet har skrivit fram att, det, att lära sig använda dator och internet i paritet med att lära sig läsa och skriva, så kanske det ändå inte är så höga siffror då. Sista aspekten inom detta syftet, här har vi tittat på om cirkeln ger inspiration till fortsatta studier. Och som ni ser så är det ganska, tryck på fel knapp här hela tiden. Det är ganska få, 14% får man ändå säga, som säger att de inte kommer att fortsätta studera ämnet. Ungefär 1 av 5 bara som säger att de inte skulle vilja gå fler studiecirklar. Så det är ju väldigt många som vill fortsätta att läsa ämnet och fortsätta att gå studiecirklar. Och en annan 93-åring, tror jag att det är, eller om det är samma, säger att men jag fyller ju 93 år och eftersom jag har så gott minne så vill jag utnyttja det. Och nu när jag har lärt mig att använda min dator, det ska bli kul. Nu vill jag forska om mina föräldrar, därför släktforskning. Det sista syftet här, att bredda intresset för att öka delaktighet i kulturlivet, har vi inte så mycket data på. Vi har beskrivit i rapporten lite om arbetsformer i de estetiska cirklarna. Det kommer jag inte gå in på nu. Vi har också tittat på cirklarnas påverkan på kreativitet. Om deltagarna anser att de har använt kunskaperna från cirkeln i kulturlivet som utövare. Och om cirkeln har inspirerat dem till att ta del av kulturaktiviteter. Och det första jag vill säga är att det är färre deltagare i de estetiska cirklarna i den här åldersgruppen än vad det är i, om man tittar på alla åldersgrupper då. Det är ungefär 40% i den här åldersgruppen som går i estetiska cirklar mot ungefär 60% i övriga åldersgrupper. Och de fördelas jämnt mellan, vad ska man säga, individuellt inriktade estetiska studiecirklar och sådana som bedriver då gruppverksamhet. Och slutligen några resultat här. Det är ganska många, nästan förvånansvärt många tycker jag, som säger att cirkeln har utvecklat deras kreativitet. Och det är inte bara utav de som går i estetiska cirklar, utan det är ju i hela materialet då. 50%, ungefär hälften, påstår att de har blivit inspirerade att besöka bibliotek, museer och liknande. Och det är fler i den gruppen som, där man faktiskt har gjort studieresor eller studiebesök och så, som har blivit inspirerade till det. Så det, man kan ju också leda in dem uppenbarligen då. Knappt 50% säger att de har blivit inspirerade till att utöva kultur eller eget skapande. Och det är en ganska stark formulering. Så det är frågan vad de har lagt i det. Men vi kan ju alltså se att det är fler än de där 40% som gick i estetiska studiecirklar då. Och 30% av dem, och det gjorde ju nästan alla då, som sa att cirkeln hade förbättrat deras kunskaper och färdigheter, sa att de hade använt dessa i kulturlivet som utövare. Ja, det var de resultaten jag tänkte presentera. Ja. Då ska vi se. Då är det så att vi börjar närma oss lite grann slutet, men då kan man ju innan vi slutar prata så kan man väl undra vad det är vi har kommit fram till egentligen då. Ja, alltså det är ju förstås inte möjligt att ge ett entydigt svar på frågan om i vilken mån som studiecirklarna bidrar till att uppfylla statens syften. Men man kan resonera om på vilka sätt som cirklarna, inte var och en för sig, men som en sammantagen verksamhet, hur de bidrar till de här syftenas uppfyllnad. Och en annan del av våra resultat har ju just att göra med de äldres perspektiv. Alltså hur de uppfattar sitt cirkeldeltagande. Och när det då gäller det senare så, ja, vi har redan hört ett antal saker som har att göra med det. Något som, ett exempel på något som har slagit igenom, det är ju betydelsen av den gemenskap som uppstår, som Eva pratade om. Att just vara en del av en gemenskap lyfter ju de flesta äldre deltagarna fram. Både som ett viktigt motiv och som ett utfall. Men samtidigt så står inte det emot betydelsen av eller utvecklandet av kunskap och färdighet. Och det är viktigt att ha med sig. Sen till det här med gemenskapen kan man också knyta en meningsskapande dimension av att delta i studiecirklar. Alltså nästan samtliga tillfrågade menade ju att cirkeln hade förbättrat deras kunskaper och färdigheter. Men ett antal pekade också på betydelsen av cirkeln som en meningsfull sysselsättning. Och
Att vara eller bli del av en grupp, ett sammanhang som uppfattas som meningsfullt, det är ju någonting som kanske inte ska underskattas heller i en tid när den allmänna debatten ibland handlar om att äldre isoleras och saknar kanske just då den meningsfullhet som bland annat då kan komma genom ett aktivt yrkesliv. Sen då det här med studiecirkelns potential att fungera som en demokratiskola har ju kommit upp ett antal gånger redan, va? Men när det gäller den interna demokratin i cirkeln så framstår det ju som att en stor del av cirklarna faktiskt, att det har funnits demokratiska beslutsprocesser där deltagarna haft möjlighet att påverka. Va? Men samtidigt så exempelvis sa jag ju det att cirka var fjärde deltagare menar att de inte har kunnat haft något inflytande över arbetsformerna. Och det pekar ju på att den interna demokratin trots allt är begränsad i ett ganska stort antal cirklar. En annan intressant aspekt är ju att hur mycket man då i cirklarna har samtalat utifrån deltagarnas erfarenheter hade en betydelse för i vilken utsträckning man hade diskuterat samhällsfrågor, de samhällsfrågor som Eva var inne på. Och vad det beror på går ju bara att spekulera i. Va? Men det kan ju vara så att frågor av mer allmän natur dyker upp oftare när samtalen sker utifrån deltagarnas erfarenheter. Sen kan det också vara så att om nu studiecirkeln baseras på att deltagarna delar erfarenheter med varandra så kan det också bli till en miljö där fler typer av frågor är öppna för diskussion, alltså också kring potentiellt känsliga ämnen som politik, religion och så vidare. Sen, vad kan man då säga om möjliga kopplingar mellan cirkeldeltagande och aktivitet i påverkan på andra samhälleliga arenor och nivåer? Ja, alltså utifrån det här arbetet så kan vi ju inte dra allt för konkreta slutsatser om direkta samband. Men det finns ju en del att säga då med utgångspunkt i den analys om de begrepp som jag pratade om inledningsvis. En aspekt rör ju vilken mån de som deltar i cirklarna då också är aktiva i andra sammanhang. Alltså som vi har sett, alltså vår data visar exempelvis att äldre cirkeldeltagare är mer benägna att rösta i allmänna val. En hel del av det som rör detta talade jag också om tidigare då, när jag var inne på frågorna kring ideellt engagemang och liknande. Men man kan sammanfattningsvis säga att flera av resultaten i de här sammanhangen kan knytas till vad en del tidigare forskning har talat om som ett kumulativt medborgarskap. Exempelvis då det här sambandet mellan hur erfaren man är som cirkeldeltagare och hur ideellt aktiv man är. Men vad är då det här kumulativa medborgarskapet för något? Ja, alltså det begreppet syftar på en tendens som man har observerat i olika undersökningar att de som redan är aktiva inom något område tenderar att också engagera sig inom andra områden. Alltså de som gör mycket gör mer. Samtidigt då som de som är passiva tenderar att vara liksom allmänt passiva, alltså över hela spektrat. Så det handlar inte om att man byter, att man några använder en viss kanal och andra använder en annan kanal, utan det verkar som det finns en grupp som använder alla kanaler och en grupp som inte använder någon. Sen visar undersökningen också på att det här med socialt kapital kan vara ett ganska fruktbart begrepp för att försöka komma in och förstå sig på cirkeldeltagandet då, inte minst i relation till statens syften. Exempelvis då att deltagande i kamrat- och föreningscirklar i störst utsträckning hänger samman med redan existerande sociala nätverk. Medan då de som är kanske ideellt passiva som tillhör en sån grupp kan ha en annan och kanske mer individbaserad ingång till sitt cirkeldeltagande. Och i studieförbundets öppna utbud så kan de då söka efter annonscirklar som motsvarar deras ämnesmässiga intressen. Samtidigt ska man ju komma ihåg att i en grupp som inte redan är etablerad, så som är fallet då kanske i annonscirklarna framför allt, så kan ju nya sociala kontakter och nätverk byggas. En möjlighet just skulle ju då vara att kamrat- och kanske föreningscirklar i högre grad kan bygga sammanbindande socialt kapital. Medan möjligheten för att bygga det här överbryggande sociala kapitalet som man ofta anser vara ännu viktigare när vi pratar om demokrati, främjande och liknande kanske faktiskt har större chans att dyka upp i annonscirklarna. Men om det sen sker är ju förstås en helt annan sak och någonting som vi inte kan tala om utifrån den här undersökningen. Sen ska inte jag tala så mycket om, jag har ju framförallt, det jag sagt nu har ju framförallt att göra med de två första syftena. Och jag ska inte säga så mycket om de andra två egentligen, det har Eva redan talat om.
mer att kanske ställa någon fråga kring det här tredje syftet att minska utbildningsklyftor och höja bildnings- och utbildningsnivån. Vi har ju sett att de flesta tycker att man har förbättrat sina kunskaper och färdigheter genom cirklarna. Så det verkar höja bildningsnivån. Om det höjer utbildningsnivån, det har ju kanske snarast att göra med behörighet och liknande frågor som, ja, som man inte kan tala om i det här sammanhanget. Eller från vår undersökning i alla fall. Men bidrar verksamheten till att minska utbildningsklyftorna då? Det är också en sån där grej som är lite svår att svara på. Därför att det handlar kanske egentligen mindre om vilka kunskaper som utvecklas och mer om vilken målgrupp som nås. Så att på sätt och vis blir det en liknande fråga som den som kan ställas givet de här resultaten kring det kumulativa medborgarskapet. Hur når man de som står utanför? Och då skulle man kanske behöva studera de som just inte deltar i studiecirklarna för att börja närma sig den frågan. Men jag ska säga avslutningsvis bara att alltså utifrån våra undersökningar så verkar upplevelsen av deltagandet i många cirklar knyta an till åtminstone något syfte. Även om det inte är möjligt att hävda att varje enskild studiecirkel på något tydligt vis bidrar till något av syftena. Alltså den frihet i val av ämne, arbetsform och organisering som man ansett vara viktig i studiecirklarna och som statens skrivningar ju också pekar på. Det talar ju faktiskt mot den likriktning som skulle vara nödvändig om man skulle försöka anlägga den typen av strängt perspektiv på att uppfylla statens syften. Och det, jag menar, det är ju inte möjligt eller kanske inte heller önskvärt att slå fast vilka studiecirklar som rör vilka syften. Och det är väl troligen inte heller rimligt att ange hur många studiecirklar som behöver ha en tydlig anknytning till något syfte för att det ska vara tillräckligt. Så därför kan man väl säga att det är rimligt att anta att det även fortsättningsvis kommer att vara ett stort avstånd mellan statens syften och den verksamhet som bedrivs i enskilda studiecirklar. Ja, då stannar vi där. Vi kan ha en avslutningsbild här med lite sammanfattning som vi redan har gått igenom faktiskt. Så, tack. Ja, då är det tillfälle för frågor. Är det någon som direkt vill komma? Eva Ekengren från SV. Jag undrar lite, är det någonting i den här undersökningen som ni tycker har förvånat er? Eller som sticker ut på något sätt som ni inte hade förväntat er? Ja, en sak är att det är så väldigt många av cirkeldeltagarna som är 65-plussare. Det måste vi ändå säga sticka ut. Ja, kan man väl säga att med tanke på den här undersökningen så är det rätt mycket. Alltså jag personligen visste inte riktigt vad man hade att vänta sig. Om jag ska vara ärlig, eftersom det har inte gjorts någon studie fokuserad på äldre cirkeldeltagare. Och på det sättet kan man ju säga att en del av de resultaten som ligger i linje med andra undersökningar, till exempel tidigare cirkeldeltagarundersökning på hela befolkningen, så kan det vara minst lika förvånande att det här visar samma sak. Sen tycker jag ju av personliga intressen också att det är spännande att se den här kopplingen där vi ser ett samband mellan cirkeldeltagande och ideell aktivitet. Inte minst att de som Mats var inne på, att cirkeldeltagarna verkar vara mer aktiva än åldersgruppen i stort. Där går jag igång lite grann. Jag tycker att det är viktigt att vi har kunnat lyfta fram den här åldersgruppen faktiskt som inte är så framträdande. Det ser jag som viktigt. Och också att det visar att kunskaper och färdigheter är minst lika viktigt för den här gruppen som för de yngre åldersgrupperna. Man kommer för gemenskapen, men kanske framförallt för kunskaperna. Eller för liksom kopplingen däremellan. Cecilia Öberg från ABF. Jag undrar om ni kan se skillnader på de som är 65 plus. På ABF har vi väldigt många som är aktiva i PRO, men jag tänker också på våra invandrarorganisationer. Hur ser deltagandet ut där, om ni har gjort någon sån? Nu får ni rätta mig här om jag har fel. Men det första att säga, om jag förstod din fråga rätt, så har vi ju inte
delat, vi har inte material så vi kan dela upp det på vilka medlemsorganisationer man är med i. Så det är ju det enkla svaret på den frågan. Men sen handlar det också om i vilken utsträckning som folk med en utländsk bakgrund överhuvudtaget eller som är utrikesfödda finns med. Och det är väl som vi har sett i andra, en del andra undersökningar att det är inte så hög representation generellt. Alltså, men då tittar vi på individnivå, inte på medlemsorganisation. Men det är en rätt liten, jag kommer inte ihåg procenten i huvudet nu, men det är en rätt liten andel av våra svarande som, väldigt liten andel faktiskt, som säger att de är utrikesfödda. Det är hälften så många av 65-plussarna som bland cirkeltagarna som total grupp som är utrikesfödda. Har vi fler frågor? Tove Altvall heter jag och jag jobbar med en frivillig verksamhet på Södermalm när det gäller äldre. Det jag tänker på är det här. Finns det en tanke att man skulle kunna försöka fånga upp fler av de här äldre personerna? För det här är ju bara folk som sitter i studiecirklar. Alltså jag tänker att det pågår ganska mycket studiecirklar och folkbildning, men som inte rapporteras. Och det här är kanske en grupp man borde liksom mer aktivt söka upp. Och jag vet inte, det är ju viktigt för, ja, för folkbildningen överhuvudtaget. Vill du börja? Jag vill också. Ja, alltså när vi gjorde den här undersökningen så fanns det möjlighet att ringa om man inte, om man ville fråga någonting om enkäten helt enkelt. Och då fick vi telefonsamtal från en hel del som, där var jag förstod i alla fall att studieförbunden är ute till exempel och har minnesträning på äldreboenden och annat. Så en viss sån verksamhet föregår och de tyckte ju då att det var konstigt att de fick en sån här enkät förstås eftersom de hade svårt att svara på det och så. Så det pågår en viss sån, sånt uppsökande arbete redan, men där kan man säkert göra väldigt mycket mer. Jag hade en helt annan ingång då faktiskt. För att jag förstod det lite grann också om att du talar inte om egentligen studieförbundens verksamhet utan den verksamhet som sker ute oavsett studieförbund. Och där går jag ju igång ordentligt. Alltså dels så har du helt rätt Eva att det finns ju en koppling till annan verksamhet där det inte alltid är tydligt att det faktiskt är en folkbildningsorganisation som är anordnare. Den delen finns för det var inte rätt många, det var väl några hundra samtal i alla fall som dök in av olika anledningar. Där det var ganska frekvent att jag har aldrig gått någon cirkel va. Men sen när det handlar om vad som faktiskt sker, och vi vet att det är många delar i samhället där saker sker i en studiecirkelform som har, ja men det är väl någonting som kommer av en stark tradition och liknande, det sker i skolor, det sker överallt att man har den typen av inlärningssituation. Jag tycker det skulle vara jättespännande att försöka fånga upp det. Vår utvärdering har ju haft som första grundparametern var att vi ska titta på studieförbundens verksamhet, så där blir man ju lite, det blir svårt att ta in det här. Men att det är väl värt att undersöka och då också kunna jämföra med det här. Skiljer sig det här åt? Alltså skiljer sig uppfattningen av deltagande i den verksamheten åt mellan det som organiseras av studieförbunden och det som sker bara för att det här är en bra metod, bra pedagogik? Det tycker jag skulle vara väldigt intressant att göra. Men det är nog ett eget projekt, först och främst. Men det skulle vara skoj att göra det. Hej, jag heter Britt-Marie Fredriksson och har erfarenhet av landets folkhögskola då, som ägs av en äldreorganisation och har åldersgrupp framför allt, även om den är öppen för alla. Och det är ju spännande att som rektor har följt då, 12 år av verksamheten och sett statens syfte med folkhögskolekurserna och också då försökt utforma utvärderingar både på korta och långa kurser. Och jag ser ungefär samma resultat som det nu mer vetenskapligt redovisas här. Och det känns underbart. Samtidigt när jag åkte hit idag så tänkte jag att jaha, men studiecirklarna då i förhållande till folkhögskolekurser. Så det var ju min ingång i det här. Och då ser man att det är faktiskt lika viktigt för den här åldersgruppen. Sen återkopplade till dig där och funderade också och tänkte på alla då som bor på särskilda boende där vi vet att många gånger ensamhet och livskvalitet är inte så hög, eller hur? Det kan vi ju läsa olika rapporter om. Och då funderar man över ja, dels studieförbundens ork
och viljan att orka organisera studiecirklar på det. Men naturligtvis också medlemsorganisationer. Och jag vet precis som du säger att det försgår väldigt mycket. Till exempel PRO som har någonting som heter PRO-kontakt. Då går ju in på äldreboende, sjunger med, läser dagstidningar, resonerar och så vidare på olika håll. Så det pågår ju en ganska stor del som jag tror är oerhört viktigt för den här 65-årsgruppen som jag själv tillhör nu. Och där vi vet att vi kanske har 30 år till på oss där vi ska ha ett bra liv. Så det här är ju jätteviktig forskning jag har gjort. Det var värt att stiga upp klockan 5 i morse och åka hit. Tack ska ni allihopa. Det var bara det. Ja, tack, det var väl ett ovanligt gott betyg. Om någon kan få en att gå upp klockan 5 så för det är det bäst att det blir bra också. Va? Ja, men det finns ju någonting väldigt intressant i det du säger. För det är ju frågan, är en fråga man kan ställa då för att provocera kanske lite. Det är ju, är det studieförbundet som ska göra det? Alltså, studieförbunden äger ju inte cirkelmetod som metod. Och sen finns det ju en möjlig, alltså en fråga man kan ställa till vår undersökning apropå det du säger. Det är ju hur många av våra svarande fångar vi upp just de som till exempel går cirklar via PRO. För det är ju föreningscirklarna. Men hur många svarar nej, vi har inte varit med i en cirkel därför att vi var med i PRO. Det vet vi ju ett gammalt problem från tidigare cirkelundersökningar. Va? Så det kan ju naturligtvis också påverka. Hej, jag heter Jan Forsmark och jag har varit med och gjort de här fokusgruppsstudierna. Och på första frågan här, någonting som sticker ut, så tycker jag att den här gruppen som fanns kring vårdfrågor sticker ut ordentligt. För att den gruppen har bestämt sig för att påverka samhället, inte bara lokalt utan regionalt i en viktig vårdfråga. Och som ni är intresserade, titta på den lite närmare, för den är mycket, den täcker in både första syftet, andra syftet och tredje syftet. Men de två första syftena tar den hand om ordentligt väl. Och på den här frågan kring 65-plussarna, vad man kan göra, så skulle man kanske kunna lära ut av den också. Att det finns det områden i samhället som inte är tillgodosedda hos grupper. Så är studiecirkeln en fantastiskt bra form för att ta hand om det, kanalisera det. Och sen tar det vidare på det sätt som man känner det viktigt. Så att, jag tyckte att det var väldigt spännande att möta den gruppen. Och det, de slutsatser vi har dragit av det och som Eva nämnde också. Lars Larsson från SV. Ni sa att det fanns ju en tydlig koppling. De som var föreningsaktiva och fortsatte liksom att vara aktiva i ideella. Och de då som är passiva eller de som gick via annons upp, alltså anmälde sig och inte var så lika aktiva. Och finns det någon samband sen de som kommer, blir det fler som av de nya pensionärerna som kommer? Hur är benägenheten att vara föreningsaktiva, alltså sociala kapital som ni pratar om, eller att fortsätta den egna individuella utvecklingen så att säga? Har ni någon tankar kring det? Jag gissar att jag ska svara. Jag misstänkte det. Det är en mycket bra fråga. Alltså det man kan säga, vi vet ju naturligtvis inte riktigt hur den gruppen kommer att se ut. Men om man tittar generellt på de undersökningar som har studerat just ideellt arbete i Sverige. Så det som slår en absolut mest av det. Alltså jag sitter vid Ersta Sköndal högskola där jag har gjort sådana undersökningar sedan början av 90-talet återkommande. Det är att det är enormt stabilt. Det sker väldigt lite upp och ner i hur ideellt aktiva man är. Och då har vi ju hunnit gå igenom, det är ändå en 20-årsperiod, så vi har väl hunnit gå igenom någon form av generationsövergång till nästa pensionärsomgång så att säga. Och det skiljer alltså väldigt lite. Det ligger rätt stabilt nu, jag ska inte säga några siffror för de kommer jag inte ihåg, men du har stabilt samma grupp som är mycket aktiva, den gruppen som i alla fall är aktiva någon gång, och sen ungefär samma storlek på gruppen som aldrig någonsin har varit ideellt aktiva. Och det är ju en undersökning där du går igenom om det är 32 olika organisationstyper och olika former av engagemang för var och en av dem. Och det mest slående tycker jag är stabiliteten. Så att i det i så fall, om man skulle basera det på det, så finns det ju inte så mycket som talar för att det skulle förändras. Utan det här individuella livsprojekten och så vidare,
Ja, det kanske påverkar, men det verkar inte påverka hur ideellt aktiv man är. Möjligtvis var man är ideellt aktiv. Det vet vi inte riktigt än, men vi hoppas kunna veta mer om det när analysen av den senaste undersökningen som gjordes i våras börjar bli färdiga. Det vi kan visa i den här undersökningen är ju att allt fler 65-plussare går i studiecirklar, är cirkeldeltagare. Vi har ju ingen förklaring till det, men det är en väldigt tydlig utveckling från 90-talets början till nu. Så det är en väldigt dramatisk ökning av den andelen. Så att cirkeldeltagande fyller väl en stor funktion för den här växande gruppen av befolkningen, gissningsvis. Och bara lägga till en grej som är bara en reflektion, spekulation egentligen. Det är ju ett, precis som man säger. Det är en stor andel och det är en betydligt större andel idag. Det handlar inte bara om antal. Vi har ju fler i den åldersgruppen idag också. Vi ser en befolkningspyramid som ser lite annorlunda ut, va? Men det är fler, en större andel av cirkeldeltagarna just. Och det man möjligtvis kan ställa som en fråga apropå din fråga. Det är ju, kan studieförbunden svara upp mot förändrade intresseprofiler? Lite grann som du var inne på också, att vi har folk idag som förväntar sig 30 år som pensionärer, som är väldigt aktiva, som är mer vana också vid att lära. Vi ser utbildningsklyftorna växer bort, så att säga. Man är vana vid att studera på ett annat sätt. Sådana saker möjligtvis kan påverka. Finns det en beredskap då hos studieförbunden att ta hand om denna väldigt stora grupp och de möjligt förändrade intressen som finns? Det är möjligtvis en fråga man kan ställa. Jag skulle också vilja lite grann säga så här att det är i alla fall en tidigare studie som jag själv var med och gjorde kring cirkelledarskapet, så visade det sig ganska tydligt att de som hade gått cirkelledarutbildningar också fick syn på eller vågade så att säga se samhällsaspekterna och det här samhällsengagemanget i cirklarna på ett tydligare sätt, vågade markera liksom mer ytterlighetsalternativ. Och man kan tänka sig att det är samma sak när det gäller, alltså om deltagarna ser samhällsaspekterna av cirklarna, så kan man tänka sig att de också visar på dem och för fram dem tydligare. Så jag tycker att det finns saker ändå man kan göra också. Och det finns liksom ingen, vi har inga siffror på samband om det är så att de ideellt aktiva söker sig till cirklarna eller om man blir mer ideellt aktiv. Och man kan ju tro att det är en växelverkan här möjligen. Så att det finns all anledning, tycker jag, att fundera på hur man kan ytterligare då förstärka. Man måste ju först få syn på aspekterna för att man ska liksom kunna göra någonting med dem. Jag hade en fundering som är lite kopplad till att vi har då en speciell folkhögskola just med äldre organisation. När ni pratade, det var Eva som pratade om det här med bildnings- och utbildningsklyftor, att minska dem. Så funderar jag på det här med upplevelsen att ha utbildningsklyfta. Det är ju inte samma sak som att man har det. Alltså det här med att ha reella utbildningar, alltså formella utbildningsnivåer. Vi pratar mycket om gymnasiebehörighet och så vidare och sånt. Men det som folkbildningen kan jobba med, det är ju att minska upplevelsen av att jag inte har de här formella kunskaperna. Och då är min fråga, fanns det några sådana liksom dimensioner i det? För mig är liksom bildning kan bidra både till ökad bildning, men det kan också bidra till att jag upplever att jag kan ju så mycket. Min reella kompetens, den motsvarar absolut eftergymnasial utbildning. Alltså det här, vad betyder det för individen? Alltså jag tycker lite grann att det framkommer också i de siffrorna som visade där att det, alltså väldigt många anser ändå att de har fått ökade kunskaper och färdigheter. Och det finns väldigt mycket forskning. Det är ett av de mest, tror jag, belagda resultaten i forskning om vuxenutbildning och kan man väl säga folkbildning också då. Att man blir starkare, känner sig starkare som människa, får en högre, bättre självförtroende och en högre prestationstillit till möjligheten att själv studera. Så jag skulle säga att det ligger i det resonemanget, det som du säger. Ska vi ta en sista fråga här framme då? Tack. Jag heter Marie Eriksson. Jag jobbar på utbildningsdepartementet med frågor om folkbildning.
Jag tänkte på en mer övergripande fråga och det gällde själva utvärderingen. Ni har sagt flera gånger att det är väldigt svårt att utvärdera utifrån statens fyra syften. Men det är ju ändå det, är ju det ni har valt eller fått i uppdrag till att göra. Och då skulle jag vara lite intresserad om det är så himla svårt. Liksom. Vad har ni sett i utvärderingen skulle man kunna använda för andra mätningar att titta på den här gruppen och liksom lämna de här fyra syftena. Alltså vad kan man använda sig av för utvärderingsindikatorer förutom statens fyra syften? Där finns väl flera svar skulle jag säga. Det är ju inte så ovanligt i och för sig och det är ett bra sätt att trassla in sig själv på också. Men en sak är ju, ja, men som du säger, det finns ett uppdrag att studera det utifrån syftena, givet också att ja, det är det som de här utvärderingarna ska försöka förhålla sig till. Men en fråga är ju, i vilken mån kan man närma sig indikatorer på statens syften? Och det är ju det arbetet vi har försökt företa. Var kan man ta sig framåt? Och svaret på en sån fråga är ju att ja, men det här är ett steg på vägen. Och ja, vi menar väl att det finns vissa verksamma grejer som vi har ändå, vissa fruktbara saker vi hittar som skulle gå att använda. Och vägen, i och med att det är ganska abstrakt, jag menar, den typen av syftesformuleringar blir det per nödvändighet. För annars så blir det ju, då blir det ju regelstyrning om man skulle göra det så specifikt så det faktiskt var möjligt att utvärdera. Men exempelvis att gå in via de här begreppsliga ingångarna som vi har använt oss, socialt kapital, går att titta på. Det skulle gå att komma ytterligare något, men det är ju en process att komma ännu närmare. Så det finns vissa vägar tycker jag som vi har ändå lyckats ta fram som kan användas i framtida utvärderingar av detta. Sen när det gäller att utvärdera utifrån någonting, alltså att inte bry sig om statens syften, ja, det gör vi ju det också. För då handlar det ju om cirkeldeltagarnas upplevelser. Vi har ju, de är ju de enkla så att säga mäta där det också finns en erfarenhet här. Det har gjorts ett antal cirkeldeltagarundersökningar och så vidare. Så att de skulle jag säga i mångt och mycket finns på plats. Utmaningen är snarare att ta det existerande och brygga över det på något sätt så att du även kan tala till syftena. Ett sätt att göra det har ju varit att ställa mer konkreta frågor om hur man diskuterar samhällsfrågor etc. Va? Givet också den här analysramen. Så att, jag tänker väl som så att om det blir väldigt styrande, alltså om de här, hur man lyckas mäta de här syftena, vad man säger om det blir väldigt styrande, då kan man ha ett problem givet den här avståndet. Men annars så fungerar det ju liksom att ha som ett, vad ska man säga, ett diskussionsunderlag som någon form, det är inte ett mätinstrument utan det är ju någonting mer övergripande. Och om man från alla håll, från folkbildningsråd, från praktik, från politiskt håll kan se det på det viset, då vet jag inte, jag är inte säker på att problemet är lika stort. Alltså jag tycker att man också kan vända lite grann på det. För vi ser ju, Mats redogjorde ju lite för historiken bakom hur syften har vuxit fram. Och alla syften fanns inte från början. Till exempel ordet demokrati var inte inlyft. Och det man kan säga, alltså ett problem är att allt för mycket fokusera på syftena i en utvärdering är ju att man riskerar att missa andra viktiga värden och betydelser som deltagarna lägger i sitt cirkeldeltagande. Värden som sen skulle kunna lyftas in i syftena. För syftena är ju inte heller en gång för alla givna utan de utvecklas ju efterhand då. Så att man får vara lite försiktig och jobba på lite olika sätt. Ja. Ja, lite avslutningsvis, där statsbidraget till folkbildning har ju ett delvis fördelningspolitiskt syfte. Och vi ser ju här att i den här gruppen 65 plus finns det väldigt många nöjda deltagare som har fått ut väldigt mycket av sitt cirkeldeltagande. Men de utgör ju hela 36% av resursen kan man säga. Så det är en fråga tillbaka till aktörerna. Är det så här ni vill att resurserna ska fördelas? Är det den här ålderskategorin som ska ha den här prioriteten som den verkar ha i den faktiska verksamheten? Åtminstone i ett par av studieförbunden. Det har vi inget svar på den frågan, utan det skickar vi bara vidare. 36% deltagare, är det 36% av resurserna, vet ni det? Nej.
Ni vet bara att det är den delen som går in i systemen. För det behöver ju inte vara 36% av resurserna. Det kan vara 45%. Eller 30. Ja, det var väl ungefär hälften av cirklarna som var gratis här. Alltså sådana icke-arvoderade ledare får man ju anta då. Att det, och det är inte det ungefär vad det är i alla cirklar. Eller det har varit i förr, men det kanske det inte är nu. Mm. Jag vet att vi har flera representanter här från studieförbunden, så ni får ta med den frågan hem och fundera vidare på det. Jag vill passa på att tacka er så mycket för att ni har kommit hit. Jag menar på det.